Ja, allt på en gång. Poster, pekare, rej. Nu ska vi kombinera ihop det så att vi ser att de här teknikerna eller skrivsätten som vi har att till exempel följa pekare eller rej, det går att kombinera ihop på alla sätt. Så att man till exempel kan ha pekare till en post och så vidare. Och som exempel så låt oss ta en post som heter strukt motor. Den ska innehålla information eller data om en motor. Låt oss säga att den innehåller cylindrar. Hur många cylindrar är det i motorn? Och vilken effekt har den? Alltså hästkraft eller watt eller vad man mäter i. Så. Då har vi alltså gjort en datatyp som heter strukt motor med två medlemsvariabler. Och än så länge har jag ingen sån variabel här, och det här är bara datatyp. Men om jag skriver strukt motor M, ja, då har jag gjort en sån här motorpost. Och en sak som vi inte har sett tidigare tror jag, det är att man faktiskt kan ge ett startvärde till en post. Ungefär som man kan till Ray, så kan man räkna upp ett antal värden innanför fiskmåsklamrar. Till exempel 4 och 120. Ja, då får variabeln M det som startvärde, så att cylindrar är 4. Och så ligger det 120, eller 120,0 kan vi skriva eftersom det är en dubbel i posten. Vi kan också göra en pekare här. Ni kommer ihåg hur man gjorde när man gjorde pekarvariablen. Man skriver en datatyp, int eller float eller vad det är. Eller för den delen strukt motor. Och så skriver man en stjärna. Och så ett variabelna, MP till exempel, motorpekare. Sådär, ja. Då, precis som förut, så har vi en pekarvariabel MP. Som är avsedd att peka på en sån här motorpost. Och då kan jag skriva MP är lika med octecken M. Ungefär på samma sätt som jag gjort förut några gånger. Sätt pekar en MP så att den pekar på den här posten. Och om ni tycker att det ser ut som att pekaren pekar på slutet av posten på något vis. Nej, utan det är bara för att den skulle behöva rita en så lång bit. Den här innehåller ju minnesadressen till början på posten. Så är det. Ja, om vi nu vill komma åt cylindrarna. Vi säger att vi hade fel. Det var inte 4 cylindrar på motorn, det var 6 cylindrar. Hur gör vi det? Ja, vi kan förstås skriva cylindrar lika med 6. Men vi vill göra det via pekaren MP. Ja, då gör vi som vi alltid har gjort. Vi ska alltså följa pekaren MP till posten och sen komma åt fältet cylindrar. Så om jag skriver stjärna MP, precis som förut så följer pekaren till den vi pekar på. Så att det här är vid posten M då. Och sen skriver jag punkt cylindrar, och så kan jag då sätta den till 6.
nästan i alla fall. Vi måste göra en grej till. För ni kommer ihåg det här med operatorprioriteten. Till exempel 2 plus 2 gånger 3. Gånger har högre prioritet än plus, så alltså gör man 2 gånger 3 först. Så att det här blir 2 plus 6, det vill säga 8. Det blir inte 2 plus 2 som blir 4 gånger 3, det vill säga 2. Och samma sak med operatorprioriteter här är det här. Men det är nämligen så att punkt, den här operatorn som vi använder för att komma åt en medlemsvariabel i en post, den har högre prioritet än stjärnan. Så att jag kommer att försöka komma åt fältet cylindrar i pekaren MP, och där blir det ju fel förstås. Så, för att det här ska funka så måste man sätta parenteser runt stjärna MP. Så först följer vi pekaren MP dit där den pekar. Vi har då en motorpost. Och sen kommer vi åt fältet cylindrar, eller medlemsvariabeln cylindrar i posten. På det här viset. Och vi kan även sätta effekten stjärna MP punkt effekt är lika med 13, säger vi. Det var inte någon särskilt stark motor. Så det där blir 6 och det där blir 13,0. Och notera nu att det görs ju typkonverteringar. Jag började med att lägga in 120 i effekterna. Men eftersom effekt var en dubbel så kommer kompilatorn att se till att även fast det står ett heltal så konverterar det innan vi lägger in det. Så det blir inget konstigt där att man lägger dit ett heltal där det ska ligga ett flyttal, och där konverteras det som det ska. Och även här när jag tilldelar 13 då, till effekten, då, även här har jag skrivit ett heltal, men kompilatorn vet att men MP, den pekar på en motorpost. Effekt i den är, har jag talat om för kompilatorn tidigare, en dubbel. Så kompilatorn vet att 13, heltalet 13, måste göras om till en dubbel när vi lagrar den på den platsen där det ska vara. Okej? Okay. Och då kan man tycka att det var lite mycket att skriva med alla de här parenteserna. Och då finns det ett enklare skrivsätt. Just för det här att följa en pekare till en post som du pekar på och sen komma åt ett enstaka fält. För det där visade sig en ganska vanlig operation som man gör ganska ofta. Så som alternativ till det här så kan man skriva MP och sen ritar man en liten pil bestående av ett minustecken och ett större n-tecken. Och så skriver man cylindrar lika med 6. Det vill säga den här lilla pilen motsvarar stjärna och punkt. Och samma sak kan vi göra med effekten så det blir likadant. Bara för att det ska bli lite mindre att skriva på den här, som sagt, ganska vanliga operationen. Då ska vi titta på en array av motorposter. Det är en och en. Ja. Jag skriver strukt motor A klammer 5 slutklammer. Då skapar jag en array med 5 stycken de här motorposter. 1, 2, 3, 4, 5. Var och en med 2 stycken medlemsvariabler. Så att resultatet blir sådär. Och
Ska jag då komma åt, vi säger att A0.cylindrar sätts till 7? Ja. Då är det som vanligt med reindexering att A0, ja, det är ju den här, den första platsen i A-index 0. Och när vi har skrivit A-index 0, då är vi framme vid den motorposten. Och då kan vi skriva punkt cylindrar. Och ja, då kommer vi åt den medlemsvariabeln. Lägger vi i 7. Och A3 punkt effekt kan vi skriva. Ja, då går vi fram till A3, det vill säga A0, 1, 2, 3, den där. Och sen så effekten sätts till 10 på det viset. Och jag kan göra en pekarvariabel som heter struktmotor stjärna MP. Ja, då har jag min motorpekarvariabel ändrar som jag kan sätta och peka på någonting. Och ni kommer ihåg att man kan till exempel göra så här. Ja, var pekar MP nu då? Vart pekar MP någonstans? Effekt på A. Vad sa du? Effekt på A. Det som händer är att vi kan ju titta på A2 på det viset. Den är ju den där. Och sen så tar jag en pekare till B. Så det är alltså en pekare till A2 som är. Och då har det ju igen faktiskt att göra med prioritetsordningen. Att klamrarna är också en operator. Och den har högre prioritet än och-operatorn. Så att det är därför det inte blir liksom en pekare till hela rejen och sen tar den tredje rejen. Nej, det spelar inte. Och för att repetera det där med det här. Vad händer om jag skriver så där? MP är lika med A. Då blir det en pekare till första. Det vill säga, det här är ju samma sak egentligen. Som att skriva MP är lika med och-tecken A klammer då. Det vill säga, om jag bara skriver namnet på en array, ja, då blir det en pekare till det första elementet. Så nu har jag flyttat pekaren till så att den pekar på det första. Så. Och nu då, eftersom jag inte har lagt in någon effekt på den motorn, ja, då kan jag skriva till exempel MP pil effekt är lika med 1000. Ja, följ pekaren, MP dit där den pekar, ta fältet effekt och lägg in 1000. Det kommer ni ihåg man kunde göra. Så till exempel A4 är lika med A0. Och vad händer här? Kopiera. A4 är ju den där. Och A0 är den. Så jag kopierar innehållet i A0 till den där. Och något mer jag kan göra. Jag skulle kunna skriva A2 är lika med stjärna
MP bara för att göra det skoj för mig. Vad händer där då? A2 är lika med färda MP, vad gör jag då? Ja. Eller stoppar in någon med ja, kopiera innehållet skulle jag vilja formulera så att man inte blir förvirrad på det. Tar alltså innehållet i A0 för MP pekar ju på A0. Stjärna MP, alltså hela A0, kopieras till A2. Så att då står det 7000 kommer att vara här. Och man kan, om vi ska göra ytterligare någonting, A1.effekt är lika med MP. Ja, nu gör vi något konstigt här. A1.effekt är lika med MP pilcylindern. Vad händer nu? Vi byter effekt mot cylindern. Ja, det gör att jag följer, om vi börjar med, eller vi kan börja med vänsterledet här. A1, ja, det är ju den. Effekt, det är den här. Och sen, vad är det för värde jag ska stoppa in? Jo, följ en liten pekar och ta cylindrar. Så att jag tar antalet cylindrar och så får det bli effekten på den här motorn. Den här. Så att då kommer det stå 7,0. Ja, det går alltså, alla kombinationer som man kan tänka sig att göra går att göra. C, som de flesta andra programmeringsspråk är logiskt uppbyggt på det sättet att man kan kombinera ihop saker hur man vill. Jag gör en scanf också. Procent LF kommer då för att läsa in en double. Och så tar vi klammer A 3.effekt. Nu har jag kombinerat ihop rätt mycket. Och vad gör jag här? Jo, jag har uppenbarligen scanf procent LF. Jag vill läsa in ett flythål i form av en double. Och vart hamnar då detta? Jo, då är det bara att titta. A3. Ja, det är ju den här. Punkteffekt. Då är det den jag jobbar med. Och sen körs, eller sen används den här pekaroperatorn. Så att jag får en pekare dit. Skulle man kunna skriva in en till post direkt i scanner? Ja, i scanner får liksom ingen procentspecificerare för motorer. Nej, jag tänkte då man skriver procent D, procent eller. Och sen bara... Ja, och man kan läsa in två stycken samtidigt. Vi kan ju göra till exempel så här att vi skriver scanf procent D, procent LF för att läsa in först ett heltal och sen ett reeltal. Och sen får jag då skriva till exempel... Ja, du måste lista upp... Ja, jag måste lista upp då för att man måste ta liksom var för sig. Och för att variera sig lite då så kan vi använda MP där. MP, pil, cylindrar. Och då får du berätta för mig vad jag har gjort fel här om jag skriver på det här viset. MP, pil, cylindrar, MP, pil, effekt. Det vill säga, ta MP som vi pekar dit. Och så har vi då cylindrar som jag ska läsa in. Och så MP fortfarande som pekar dit. Och så ska jag läsa in effekt. Jag har inte skickat med någon pekare. Eller MP är ju en pekare. Ja, jag har ju fullt pekare dit en pekar. Så bara för att det förut någonstans var en pekare. Så när jag kommer hit och har skrivit MP-pilcylindrar, ja, då har jag ju följt pekaren till, så då är jag liksom på den variabeln. Så för att det här ska bli rätt så måste jag skicka med två stycken pekare på det viset.
En grej till då som man kan göra. A 12 är lika med skär MP. Vad händer här? A 12 är lika med skär MP. Du lägger till A 12. Det finns inte. Det är på rätt väg, men vad händer? Vad ska jag rita på tavlan? Ja, det jag vill påminna alla är det här med att C gör inga kontroller av att man verkligen befinner sig innanför rejen. Så att här ska jag så ta det som MP pekar på, och det är ju den där 7000. Och så ska jag kopiera det till position 12 i rejen. Det vill säga 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Där lägger jag dit 7 och 1000 gånger. Och vad som sen händer, ja, det beror helt och hållet på vad som fanns på den platsen i minnet. Så det vi kallar för odefinierat beteende, vad som helst kan hända. Skulle man kunna ta, om man tar pekaren MP plus är lika med size of A0 till exempel? Då kommer vi in på, du alltså flytta pekaren så den pekar någon annanstans. Ja. Då kommer vi in på något som kallas pekararitmetik. Aritmetik är ju plus och minus och sånt där. Och man kan räkna plus med pekare. Om jag tar MP och så skriver jag MP plus 1. Vad det där betyder i C. Och det kan vara svårt att gissa sig till, för att det här är bara något som man har bestämt sig för. Så här ska det vara. MP plus 1, ja. MP pekar ju på det. Och plus 1 betyder att peka på nästa plats i det. Så det där är nu MP, den pekar dit. MP plus 1 pekar dit. Och jag kan förstås skriva MP plus 4. Och då stegar jag fram 4 steg. 1, 2, 3, 4. Så om jag skriver MP plus 4 så betyder det att jag pekar där. Så den håller alltså reda på storleken? Ja, den håller reda på vad det är den pekar på. Det är därför som kompilatorn måste hålla reda på att MP pekar nu på en struktmotor. För att tittar man på minnesadressen, så för att det här ska funka då, för att man ska kunna hitta platsen för till exempel MP plus 4, då måste den alltså veta hur stor varje motorpost är så att den kan räkna upp med tillräckligt mycket. Och då kan man göra sådana här saker som stjärna MP plus 4. Ja, stjärna MP plus 4. Ja, vad betyder det? Jo, MP plus 4, det är att ta pekaren MP och sen 4 steg framåt. Så den pekar där. Och tar jag stjärna, ja, då får jag ju den här posten. Så att stjärna MP plus 4, ja, det är hela den här posten. Och då kan jag till exempel skriva punkt effekt är lika med 12,5. Det är alltså samma sak egentligen som att skriva A klammer 4 punkt effekt är lika med 12,5. Det vill säga fjärde platsen i rejen. Så lägger jag in 12,5. Man kan även gå baklänges. Man kan använda minus. Om jag skriver MP minus 2. Ja. Då tänker man sig igen det som MP pekar på, och så flyttar man bakåt 2 steg. Och då
då hamnar vi än en gång utanför dig. Den pekar utanför dig. Men numera på någonting som, ja, vi vet inte vad som kan finnas där. Och försöker man göra någonting med det som ligger bra, igen, odefinierat beting. Programmet kanske kraschar, programmet kanske kör klart utan att fel, programmet kanske kör klart och ger fel svar. Okej. Ska vi prata vidare lite om pekande aritmetik här? 4 och 4. Det finns, kan man ju tänka sig, en viss likhet här. Gå framåt 4 steg i rejen med MP plus 4. Eller gör någonting med fjärde elementet med hjälp av de här klamrarna. Så då ska vi prata lite om hur det där hänger ihop. Och det här får vi se lite som en överkurs, men det är ändå intressant. Är det några frågor på det här när jag suddar? Då suddar vi. Jag kallar det överkurs här, så att det här kommer att fråga på det här. Vi tänker oss att vi gör en array av flyttal med 3 stycken flyttal på det här viset. Och att jag går tillbaka till flyttal istället för motorer, det är för att försöka förenkla exemplet lite så att vi blandar in det här med medlemsvariabler och sånt. Här är våran array av flyttal. Och jag kan ju lägga in lite lämpliga värden, till exempel AF klammer 1 är lika med 7,2. Ja. AF klammer 1 är ju här. 7,2. Och sen kan jag ha en pekare. Floatstjärna PF. Och så sätter jag den och pekar på, ja, vi kan ju sätta den och peka på första posten. Antingen att jag skriver och tecken AF klammer 0. Sådär. Eller att jag skriver, ja, vadå för något? Eller bara AF, för att om jag inte skriver något annat, bara skriver AF, så konverteras det till en pekare till första elementet. Och jag ska rita variabeln PF här också. Så. Som nu innehåller en pekare som pekar. Och jag kan skriva nu förstås, som jag gjorde förut, AF klammer 2 kan vi ta som variant nu, det vill säga den där. 3,14 kan jag få som värde, och då lägger vi in 3,14 här. Och med hjälp av pekararitmetik så kan man då skriva, vad sa vi för något? PF plus 2. Och var pekar den någonstans? PF plus 2, var pekar den? Tredje. Ja, alltså den där som vi just jobbade med. PF plus 2. Och skriver jag stjärna framför, ja, då följer jag den pekaren till det den pekar på, nämligen där. Och så kan jag lägga in ett värde. Vi kan ta 3,14 en gång till. Så de här två, i och med att PF pekar på första elementet, så blir det samma sak. Och nu kommer den här lite överkursen. Man kan också skriva PF klammer 2 lika med 3,14. Man kan skriva stjärna AF plus 2
3,14. Och man kan, för att göra det riktigt krångligt här, skriva 2 klander AF är lika med 3,14. 5 stycken satser som alla gör samma sak. Och då blir vi kanske lite förvirrade av detta, för att PF klammer 2, men PF har ju ingen rej. PF har ju en pekare. Stjärna AF plus 2, med pekararitmetik alltså. Men AF har ju ingen pekare, AF har ju en rej. Och det här, det ser ju helt knäppt ut. Det är AF, det är elementet i 2. 2 är ju ingen. Ja, vad beror det på att det där funkar? Jo, det är att rejindexering är egentligen pekararitmetik. Det är bara ett kortare sätt att skriva det. Att när jag skriver A klammer I på det här viset. Alltså det IT elementet i rejen A. Till exempel AF klammer 2. Det andra elementet, det tredje elementet i rejen AF. Då är det där egentligen bara ett kortare sätt att skriva A plus I. Stega fram pekaren A i stycken steg. Och sen ta det som en pekare. Så det här är, kan vi säga, definitionen på vad rejindexering är. Och va? Jo. Då kanske vi kan förklara de här 3 olika konstiga sakerna. PF klammer 2. Ja, det var ju så att klamrarna här är bara ett kortare skrivsätt för stjärna och plus. Ungefär som att den här pilen var ett kortare skrivsätt för stjärna och punkt. Så att vad som står här egentligen, vi kan tolka det som PF plus 2 och sen stjärna för allting är lika med 3,4. Och då blir det ju inte så konstigt längre. Då blir det ju, ta pekaren PF, stega fram den 2 steg och ta det som vi pekar på då och sätta det till 3,4. Då var det inte så konstigt. Eller? Det vill säga, jag kan använda rejindexering med en pekare. Det kommer att funka. För att rejindexering med klamrar är egentligen pekararitmetik. Det här, stjärna AF plus 2. Ja, då kommer vi ihåg hur det var när man skriver en rej. Namnet på en rej. Vad händer då? AF är en rej. Men vad händer när man skriver en rej, eller namnet på en rej, i ett C-program? Konverteras till en pekare till första element. Så att AF, det blir ju en pekare till första elementet. Och så plus 2, vi stegar fram med 2 steg och så tar vi det en pekare. Inget konstigt igen. Och vill man så kan man ju skriva om det lite här. Och då blir det ju rejindexering AF 2, för att rejindexering som vi använt hela tiden tidigare är ju egentligen bara aritmetik med plus och sen fullpek. Hänger ni med på det? Funkar alltså eftersom rejnamn konverteras till pekare. Då har vi bara den sista kvar. Ja, låt oss börja med att skriva om det enligt den här definitionen här. AF plus 2. Nej, fel. Det står ju 2 plus AF. Det får jag röra till. Alltså rejen 2 och så ska vi stega fram AF-steg. Låter väldigt konstigt, men stjärnan och så sätts det till 3,14. Ja. Då har jag bara använt, ska jag säga, definitionen på vad klamrarna betyder. 2 plus AF, det är ju den plus den, och sen följ pekare. Och hur kan det funka?
Jo, det funkar helt enkelt eftersom plus är, som man säger, kommutativt. 2 plus 3. Ja, om jag vänder på det och skriver 3 plus 2, det är samma sak. Och det gäller även vid pekararitmetik. Så 2 plus AF, det är samma sak som AF plus 2. För att det den gör är att den tar en minnesadress, 117 till exempel, och lägger till 2 gånger storleken, 20. Så att det blir 137 kan vi säga. Och det blir 137 bara sig man gör åt det hållet eller åt det hållet. Och alltså kan vi skriva om det här viset. Och då blir det ju samma som man hade tänkt sig, AF klammer 2. Och verkar det konstigt och besvärligt där som det är bara en konsekvens av hur man har definierat språket. Men vill man vara med i de här tävlingarna och skriva om det i placerprogram så då är det här så bra grej. Annars är det kanske inte fullt så bra. Och innan vi slutar så hinner jag visa en grej till då som är precis det där. Om jag har en sträng, hej utropstecken till exempel, i mitt C-program. Ja, vi såg att strängar är char-arrayer med en avslutande lullbyte. Och det betyder att någonstans i programmet så kommer kompilatorn att lagra den här strängen som jag har skrivit. H, E, J, utropstecken och lullbyte. Det gör att till exempel kan man skriva size on, hej, och vad blir det för något? Fem, ja precis. Och jag kan även skriva hej, klammer 3 på det här viset. Alltså vanlig rejindexering. Blir det ju för att ja, strängen är med mig och skriver jag hej, klammer, 3, slut, klammer, ja. Vad blir det för något? Utropstecken. Ja, 0, 1, 2, 3. Så det här ger då tecknet utropstecken som resultat. Och det sista vi visar nu så att det blir lagomförklarad innan vi går hem här. 3, klammer, hej. Som också blir utropstecken. Det där beror ju då på det som vi sa här borta. Man plus kan vändas. Och alltså betyder bägge de här att vi tar den tredje eller fjärde platsen i strängen. Men! Det här går visserligen att göra, men som sagt, passa bra i tävlingar och begripliga C-program. Kanske inte annars. Okej, slut för idag. Yes. Jag har ett tillägg här som jag glömde säga på föreläsningen. Och det är att om man vill skriva flera variabler i samma variabeldefinition. Alltså till exempel att man skriver char, stjärna P, stjärna P2 för att definiera två olika variabler samtidigt. Då måste varje pekad variabel ha sin egen stjärna. Så att den där stjärnan som betyder pekare, den gäller bara det variabelnamn som står precis efteråt. Och samma sak med arrayer. Att har man en array A och en array B, ja, då måste de ha sina klamrar båda två. Så att skriver man char-stjärna A, B utan någon stjärna på den andra variabeln, ja, då är den andra variabeln en vanlig char-variabel och inte en pekare. Slut för idag.